1354. El Andragas polinom P av x har nullställen 1 och 4. Och P av 0 är lika med negativ 2. Är det sant att P av 0 är lika med P av 6? Motivera ditt svar. Vad vi kan göra först är att leta efter. Vi har punkterna, tre punkter. Vi har 1 och 0. Jag hoppas att ni ser. 4 och 0. Jag tror det är inte så bra. Och sen vi har 0 och 2. Och då har vi den här i är lika med k multiplicerar med x är där med a, x är där med b. Så har vi, kan vi börja med att säga att x är lika med 1, det vill säga x minus 1 är lika med 0. Kan börja med den, vi ska ändra pennan. Och sen x är lika med 4, det är bättre. X, så 3 med 4 är lika med 0. Då har jag k multiplicerar med x subtraherar med 1, x subtraherar med 4. Lika med y. Och då använder vi den här punkten så har vi 2 är lika med k multiplicerar med negativ 1, multiplicerar med negativ 4 därför att det är x är 0. Så har vi 4k är lika med 2. Dividerar vi med 4 så har vi en halv k eller 0,5. Så har vi i faktorform nu då har vi i är lika med 0,5. Det ser med x subtraherar med 1. X subtraherar med 4. Vad skulle leta efter? Aha, p av x. Okej. Jag suddar bort. Jag suddar bort allt med i att göra. Därför det svåra p av x. Det beror att vi börjar använda den som de vill att vi ska använda. Så, och den här är p av x. Nu ska vi titta på p av 0. Det vill säga när x är 0, det är lika med 2, det vet vi redan. Ska vi titta också när p av 6, så har vi 0,5. Har vi 6 subtraherar med 1, 6 subtraherar med 4. Har vi 0,5, den här är 5, multiplicerar med 2. Då har vi hälften av 10, där är 5, p av 6. Nej, mitt svar är nej. Jag hade rätt på en sak, men att det är nej. Men jag såg nu att det var negativ 2 där. Här är negativ 2. Så vi måste ha negativ 2 där, negativ 2 där. Så det ska vara negativ en halv, negativ en halv. Alla dessa ska vara negativ, negativ där, negativ där, negativ där. Så ska vara negativ 5. Men svaret fortfarande är nej. Så jag hoppas att ni såg det också att jag gjorde fel där.